Stenåldersmänniskorna hade länge en stor boplats här. Under medeltiden låg ett rådhus alldeles intill Sankta Katarina kyrkan. Sedan har Stora torget i Visby i flera århundraden varit en livlig marknadsplats, särskilt under sommarmånaderna. Och så här går det till varje morgon vid 8-tiden. Chris och Vitas låter mig följa med när de bygger upp sina marknadsstånd. Nu har kommersen varit i full gång i några timmar. Vi känner väl igen det gamla vanliga marknadsutbudet. Men visst finns det undantag. Vi träffar Chris och Vitas igen. Hej, jag heter Chris Lindqvist och jag jobbar här på torget och har stått här i cirka 15 år den här omgången. Jag står här och jobbar med silversmycken och brons från vikingatiden. Och mina smycken består av snäckor och pärlemo, korall och även stingrocka som är från fisken stingray. Som Jojje har tagit skinnet och behandlat och gjort smycken, de är jättehäftiga. Och även Gotlandsjuvelen som är jättekänd. Jag tycker det är jätteroligt att jobba här. Det är stor kamratanda och vi har kul, man trivs. Så det är liksom ett måste att komma hit på sommaren. Linnetyg och smide och färdiga produkter, kökshanddukar, linneskjortor. Är det hantverk från Lidl? Det är hantverk från Lidl. Men det är inte ditt ordinarie jobb? Nej, det är det inte. Vad gör du? Det är bara sommarjobb. Ja. Vad är ditt yrke? Mitt yrke är regissör. Jobbar på teater i Litauen.
regisserar föreställningar. Och står framför kameran också? Ja, ibland. Hur länge har du varit här? Hur många år? 19. 19? Mm. Oj. Nästa år blir 20. Från 95. Från 94. Första gången jag kom 94. Det är 20 år. En tredje del av livet. Och du har lärt dig svenska? Ja. Men jag förstår det, jag förstår. Ja. Men jag hör mina fel också. Jag har stått här i 10 år nu är det jag har hållit på med det här ungefär. Jag sitter här från 8 till 8 varje dag. Ja, det här är gamla smycken från gotländska auktioner. 8 år har jag köpt smyckeslådor. Så det ligger allt möjligt ifrån, ja, precis vad som helst i smyckeslådorna. Från vikingatiden och uppåt. Jag fick reda på gamla tyska medaljer nu som jag hade fått ifrån 1815 när de tog Frankrike då med Napoleon, och det var bra. Som låg i en gammal låda. Det är pyrit från Gotland, ligger i kalkstenen. 400 miljoner år gammal. Skarabé original från Egypten. 1500-2000 år gammal original. Pris? Pris, ja, ungefär 8-10 000 kronor. Stridsvagnskula 12,7 mm, avstånd 2 km, slår igenom 50 cm betong, slår igenom 30 mm stål. Ta fram den roligaste prylen som är här, vad kan det vara? Mingspegel 1312 Kina. En fantastisk sak. Stor storlek, de brukar bara vara så här stora annars. Lite kul. Och så händer något ovanligt. Vad är det i luften som surrar? Jo, drönarpropellrar som snurrar. Vad kostar sådana leksaker? En miljon typ. En miljon. Ja, det är lagom.